Vi har, Petra var sista talaren, men vi har en programpunkt kvar och innan lunchen, och det är egentligen nästa steg och hur ni kan engagera er. Och Mikael Nilsson ska prata lite grann mer om det. Välkommen! Tackar, tackar. Nästa steg som lite avrundning här. Mikael Nilsson heter jag, jobbar på Center för distansförebyggande teknik, LTUs äldsta centrumbildning, där vi genom åren har jobbat väldigt mycket med samverkan med industrin och stora och små företag. Mycket av det ni har hört här om projekt, företag och forskargrupper har en tendens att även passera hos oss, eftersom vi håller i mycket projekt, både internationella och lokala och nationella. Kommer även bli inblandade i detta. Så, vad kommer att hända härnäst nu då? Ja, det kommer att bli fler såna här workshops och event som ni är på här idag. Några är ju inte satta i tiden och platsen och innehåll, men det finns en del som redan är planerat, och ni ser några länkar här där ni kan hitta och följa information som kommer allt eftersom inom då machine learning Marcus grupp. Det kommer att vara en del workshops i vår region runt det här ämnet. Olika teman har nämnts, en Amazon-dag, vad det kan innehålla. Man bör veta också att nästa halvår till exempel så är grannlandet Finland EU-ordförande land. Det kommer hända massor med olika konferenser och events som vi har nära till, där AI kommer absolut vara ett stort nummer. Vi kommer att vara där på något sätt i olika sammanhang. Det finns också via RISE planerat olika workshops som nämnts här. What AI business can I make with my data till exempel. Och ni hittar mer information på den här länken som Marcus nämnde tidigare om, ltu.se/AI. Utbildning har nämnts redan av Evgeny, och det finns en hel del som är planerat. En del via Marcus som är en av de här få, den enda faktiskt ambassadören inom Deep Learning Institute som kommer att kunna hålla en del kurser inom detta. En är planerad till 23 maj här i Luleå. Ni får veta mer om det sen. Det finns olika sådana här öppna seminarier och grupper då för möten av olika slag. RISE har sin plattform, sin testbed givetvis, som har nämnts. Där kommer att kunna erbjudas olika saker då det gäller test. Man är ganska nära marknaden om man har en prototyp som man vill testa i den miljön. Det planeras också ett veckoprogram av både LTU och RISE inom machine learning och AI för företag just. För att komma in lite grann på vad har vi för samarbeten då, och som jag sa, vi har tränat några år som den äldsta centrumbildningen på att skapa samarbeten, och vi listade fyra nivåer som jag ska nämna lite kort. Det ena är X-jobbsnivå studentprojekt, som säkert några av er har varit bekanta med och är bekant. Det finns några sådana här samarbetsprojekt. Det har nämnts Vinnova, jag kommer att dyka ner i den. Och det här med EU-projekt av olika slag. Det finns stora möjligheter med att komma med det. Det är bra att träna på hemmaplan först. Sen kommer vi till industridoktorander, för de som har tankar om det. Och sist men inte minst, ett vanligt kontrakt att göra någonting med forskning och utbildning med LTU. Och vi tar den första. X-jobbsnivån, det är den enklaste nivån. Där man ett individuellt arbete av en student som gör ett jobb åt ett företag ofta. Ibland kan de få en lön också om man gör projektet hos företaget. Studentprojekt, det är en större grupp. Ni har säkert sett en del av de här bilarna som var populära för ett tag sedan. Men det är en större grupp studenter som löser en uppgift ofta åt ett företag. Det är väldigt tillämpat och förknippat med verkligheten. Tittar man på samarbetsprojekt så är Vinnova, det är ju Sveriges nationella innovationsmyndighet. Där har vi många projekt som redan har nämnts. Och även då Horizon 2020, det är EU-projekten. Och ett typiskt sätt att komma in i det sammanhanget är att man pratar med oss till exempel, och tillsammans så söker man ett call som heter på engelska, en utlysning, där man då försöker lösa ett problem som man frågar efter tillsammans med de som är intresserade av att göra det. Alltid med företag, forskare, ofta från minst tre länder och så vidare. Tar ofta 2-3 år. Det är ofta några miljoner.
företagens insats är sin egen tid oftast. Jag kan nämna tre exempel på det som är närmast i hans, Vinnova. Peter nämnde det precis, men så här ser ett projektutlysning ut, och det är den här Applied AI Research. Det släpptes nyligen här, och som ni ser 29 maj så är det stängningsdags. Men det riktar sig mot företag, minst ett, och ni ser en maxbudget man kan söka från Vinnova här. Ett annat exempel är den här starta din AI-resa, det nämndes också. Det här riktas mot småföretag speciellt och även publika organisationer. Och här kan man då få 500 000 för att göra ett mindre jobb. Men det är en himla bra start att börja sortera det här, för alla kommer att beröras av AI förr eller senare, vad man vill eller inte. Så det här är en bra start. Det har också stängningsdags 29 maj här. Vill man sikta längre bort utanför 50-skyltarna, ända bort till Kina, så finns det just nu en utlysning som rör tillämpad ICT. Och vi har pratat tillämpning här hela dagen då det gäller AI. Så det här kan också vara intressant för den som skulle vilja gå in på den här vägen. Då ser det ut så här. Allt det här finns ju på Vinnovas hemsida givetvis. Och det tar ofta 2-3 år det här också. Ni ser vilka summor det handlar om som totalbudget. Det betyder inte att man får det här själv alltihop, utan man är ju del av det här spelet. Och hoppar jag då tillbaks till den tredje nivån av industrisamarbete. Så industridoktorand, det är ju då när ett företag i princip avlönar då en doktorand för att lösa en specifik, eller forska på en specifik problem som man tillsammans kommer fram till. Och det här gör man då under en tid som man har skrivit det här kontraktet på. Sen finns det en annan typ av kontraktsforskning. Och det är när man då sätter upp någonting med LTU. LTU anställer en grupp eller en forskare som jobbar hel eller deltid på att lösa ett problem som då är intressant för alla inblandade. Det är ungefär 4 nivåer som vi kan tänka oss idag som finns och som vi har erfarenhet av genom åren. Det finns också någonting som heter kontraktutbildning. Det nämndes tidigare här. Och nyligen så faktiskt avslutade vi förra veckan ett exempel på det här. Och det var inom datacentersområdet, Cloudberry Data Centers till exempel. Där hade vi 45 stycken deltagare under, ja vad var det, 8 lektioner, dubbelpass tror jag det var. Ledare för själva utbildningen var Jon Summers på RISE, som hade en baskurs för alla våra doktorander som har valt att vara med i Cloudberry Data Centers utbildningen. Det var externa företag och det var några av oss andra också som var med. 45 stycken. Vad jag har förstått på den feedback vi har fått, så var det här väldigt bra som en grundläggande kurs. Det här är bara ett exempel. Det kommer att kunna erbjudas med de som vill diskussioner om att skapa då något nytt inom AI, machine learning, 5G eller annat. Det vi har idag till exempel, det finns mycket som väver in i det här när det gäller olika events. Idag har vi något, det jag nämnde, Cloudberry Data Centers. Vi kommer att skapa events, konferenser, workshops inom det som kommer att toucha allt det här som ni har pratat om. Data Center Innovation Region är ett annat lokalt projekt där några av er är med. Samma sak där. Det skapas events, workshops som touchar det här. Och nyligen så fick vi då en 5G-testbädd hit via Wireless Innovation Arena. Det här är synnerligen en viktig komponent för AIs framväxt. Allt det här tillsammans går hand i hand, och vi kommer att annonsera sådana här events via de här kanalerna så att ni har koll på det här. Och den här meetup-listan som finns, jag tror det är RISE regi, se till att ni anmäler det där så ni får e-mails och information på ett lätt sätt när det händer någonting. Ett kontrakt bara som ett exempel. Säg att det är 5 sidor. Så här ser det ut, en handskakning. Och sen kör man när man har kommit överens med LTU och det företag som man har kontrakterat för att få fast en doktorand i det här, eller en seniorforskare. Kontaktinformation. Det här är de generella uppgifterna. Mika Nilsson heter jag. Jag finns också på bilderna där borta. Och ni når oss via CDT-hemsidan givetvis. Men som avrundning då, innan vi går in till mingle session. Det är olika bord här i rummet nu när vi ska träffas. Så att handuppräckning nu på George. Vart är du? Där. Det är bordet. Ni som vill prata AI Innovation Hub. Maskininlärning Marcus. Där borta.
AI inom pervasiva mobila system, Karan. Där borta. Industriellt samarbete, det är jag. Jag sitter där borta bakom Marcus. Process IT, Per-Erik. Där borta. Och Living Labs och etik, Anna. Och utbildning för industri och SME, Evgeny. Där nere. Sist men inte minst, Luleå AI-kluster, Petra. Var tog du vägen? Längst ner i hörnet där. Gå dit ni vill fortsätta både äta och prata AI. Så ses vi. Tack så mycket. Tack. Då är det dags för lunch och mingel. Och ja, med det tackar vi för oss. Tack så mycket.